Det här är då min husvagn som jag byggt. Så jag började med den för ungefär 2 år sedan. Det mesta är gjort av återvunnet material. Och hela det här det är då gammal växthusplast som man då liksom har böjt till och satt så är det också baratol och hopbuntat med buntband. Ja, här är då ventiler, reflexer på sidorna, ett takfönster. Här är en låda med lite reservdelar, gamla stålrör. 10 kronor styck rör som silvertejp. Så kan man öppna den luckan här. Så får man extra ventilation. Kolesa je vzel z 2 starih koles, za podvozje pa uporabil staro železno ograjo, ki jo je zvil in pobarval. Ja, jag har då byggt en liten vattenpump som man då sätter på så här, så har man rinnande vatten. Och här har man då liksom allt som man behöver. Ett litet skafferi, en kylbox och ett skrivbord. Så sover man då här. Och den är 2 meter lång och ungefär 1 meter bred, så att liksom jag får exakt plats. Liksom, så det kan ligga raklång så. Så massa lampor också, en ljusslinga här. Och lite läslampa. Svoj avtodom bo med počitnicami pripel na kolo in se odpravil kampirat. Tam pa bo že razmišljal o naslednjem projektu. Zelo bi rad izdelal napravo, ki bo delovala na baterijo.